I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Den största tiden under min prästliga tjänstgöring så var jag föreståndare för kyrkans själavårdscentrum i Göteborgs stift. Då var min huvuduppgift att sitta och lyssna till människor och höra deras innersta nöd, deras innersta frågor. Och det var människor som arbetade i kyrkan som frivilliga eller som anställda. Så jag har fått höra mångas frågor. Vem brottas med vad är frågan? Vad är frågan? Vad är frågan idag för väldigt många människor? Och jag fann under de här åren samtal med människor följande. Nutidsmänniskan frågar inte, finns det en nådig Gud? Så som Luther frågade. Nutidsmänniskan frågar inte heller, finns det en nådig medmänniska? Det talar man mycket om på 60-talet. Jag behövde en nästa, var du där, sjunger vi i en del, i en psalm. Utan nutidsmänniskan frågar, finns jag? Finns jag? Alltså detta enkla, brutala, grundläggande, existentiella faktum. Finns jag? Existerar jag? Eller är jag bara en zombie som flyger omkring här? Finns jag? Smaka på den frågan, håll kvar den frågan. För allt det jag kommer att säga om narcissism och den kristna förkunnelse in i en narcissistisk kultur handlar egentligen om den frågan, vem är jag? Och narcissism är människans eget försök att svara, jag finns. Jag finns. Så, Per, du kan väl dela ut en sån där till var och en här. Vi ska börja med att titta på vad narcissism är för någonting. Hur symptomen ter sig. Nu ska vi få ett papper här av Per. Och det är kriterier på narcissism. Och DSM, det betyder Diagnostic Statistic Manual, det är de amerikanska psykiaternas bok där de hade ett nummer för varje psykiatrisk åkomma för att de skulle kunna föra statistik över det. Diagnos som skulle statistikföras. Och när jag har fått det där pappret så ska jag bara kort gå igenom de här punkterna. Det är 9 punkter som ni ser på det här papiret. Patrik, en sista. Alltså det är bra. Ja, vi kan ju ha i beredskap detta. För det första. En narcissistisk person har en grandios känsla av egen betydelse. Överdriver till exempel prestationer och talanger. Förväntar sig bli erkänd som överlägsen utan jämförbara prestationer. Det kan hända att det är en ung man och han har fallenhet för fotboll. Och han är med i ett lag. Och i det där laget så har han liksom pretensionen att jag är jätteduktig på det här. Jag är en blivande Glenn Hussein eller Zlatan eller sådär.
Så han själv uppfattar det så, men de andra säger det är inte alls. Nummer två. Personer sysselsatt med fantasier om obegränsad framgång, kraft, briljans, skönhet och idealisk kärlek. Ingen har älskat så mycket som jag. Ingen har såna resurser och talanger som jag. Ingen är så vacker som jag. Om man ställer sig framför spegeln och säger: spegel, spegel på väggen där, säg mig vem som vackrast i landet är. Och då vill man höra sitt eget namn, men det fick ju inte den eläka styrmån höra, som ni minns. För det tredje, en narcissist tror att han eller hon är speciell, unik och kan bara bli förstådd av eller skulle umgås endast med folk eller institutioner med hög status. När jag var studentpräst i Uppsala, när jag studerade i Uppsala, då hade jag en kamrat som hade många av de här symptomen. Och så kom han en gång och så sa han så här: nu har jag skaffat mig en själavårdare. Det är Martin Lönnebo, förstår du? Det var den berömdaste prästen i hela Uppsala. Så gick han där, talade om att jag går till Martin Lönnebo, och så liksom kastade Martin Lönnebo ett slags ljus över honom. Hur fantastisk han var då. Och han var så märkvärdig så att bara den bästa och den mest kände själavårdaren i Uppsala kunde förstå honom. För det fjärde, personen efterfrågar vidlyftigt beundran eftersom den egna självkänslan är oföränderligt bräcklig. Och man söker konstant uppmärksamhet. Se på mig. Gör jag inte detta fantastiskt? Redan det lilla barnet kan balansera på soffryggen så här. Titta mamma, titta pappa, hur jag går här. Och det funkar jättebra tills barnet trillar ner i soffan och börjar gråta alldeles över sig givet. För en narcissist så hänger det där kvar, så att man gör någonting så ska man få beundran för det. En annan som hade lite narcissistiska dag kom med ett fotografi. Han hade fotograferat en kobbe ute i skärgården och han tyckte det var så fantastiskt bra. Så gav han till mig: här är en jättebra bild. Och jag tyckte inte det var någon vidare bild faktiskt, men han tyckte det var bra. Personen har en känsla av rättighet, oförnuftiga förväntningar på en speciell gynnsam behandling eller automatiskt hänsynstagande till hans eller hennes förväntningar. Ett intressant ställe är när man står och köar för att checka in på Landvetter. Då ställer sig i den här köen. Så finns det en och annan som säger: jag har så bråttom och det är så viktigt som jag har, så de kan smita förbi kön så här. Förr eller senare så står de där framme på något sätt. Vi har så bråttom, vi är så viktiga personer. Man måste göra undantag för oss. För det sjätte, personen är utnyttjande i medmänskliga relationer. Det vill säga dra nytta av andra för att uppnå sina egna mål. Så de andra känner att de är där inte i kraft av sin egen personlighet, utan de är där för att spegla och liksom bekräfta och lyfta upp den här personen. Och det har ju blivit en jättegrej genom Facebook och sociala medier när man kan klicka på like. Så nu tävlar man i det här med: hur många likes har du fått? Jag fick 30 likes, jag fick 70 likes. Och ju mer man har fått, desto mer värde, desto mer existens, ju mer finns man då, tror man åtminstone. För det sjunde, personen saknar empati, är ovillig att erkänna och identifiera sig med känslor och behov av andra. I samma mån som den här personen som smiter förbi incheckningskön på Landvetter, så tänker ju inte den personen att det kan ju finnas många i kön som har precis lika bråttom som jag. Kanske ännu kortare tid för att hinna med det där flyget
Tänker du överhuvudtaget inte på de saker? Vi kan inte leva sig in i att andra människor har precis lika stora behov, precis lika stora resurser. 8. Personen är ofta avundsjuk på andra och tror att andra är avundsjuka på honom eller hennes. Den första punkten här där om de här högdragenheten och det vetter ju åt den första dödssynden som är högmod, superbia. Man ska vara super över de andra. Och den här 8:e punkten, den säger ju ingenting annat än det som den andra dödssynden varnar för, nämligen avundsjuka. Det yttrar sig på det sättet att man inte kan glädjas på ett äkta sätt åt andras framgång. Tänk att det kommer en pastor och säger till en annan pastor: vad få åhörare, vad få ni har i församlingen. Om man går till den församling som är här nere på gatan, då är det minsann fullt. Vet du om det? Och det säger man därför att man vill få den där personen att bli avundsjuk. Och avundsjuka på latin, det heter invidia. Det här engelska ordet envy, det kommer av invidia. Och invidia kommer i sin tur av videre, som betyder att se. Så invidia, avund, betyder att icke uppleva sig sedd. Väter rakt in där mot narcissismen. Och så den 9:e är personen visar arroganta, högdragna beteenden och attityder. Om det är många av de här punkterna som stämmer väldigt tydligt, då kallar man det för en narcissistisk personlighet. Men de flesta av oss känner igen oss på en eller två eller tre punkter. Jag har dratt det här för präster. Och när jag förklarat det här så blir det alldeles tyst. Och den frommaste prästen i församlingen säger: ja, jag känner igen mig i alltihopa, säger han. Och då säger jag: ja, men det var ju för väl. Tack gode Gud att du kan känna igen det. Jag vore mycket mer bekymrad om du sa det. Det gäller inte mig alltså. Jag har undervisat på Mykonoskyrkans teologiska seminarium i Christian Care and Counseling. Och då drar jag de här kriterierna. Och de här afrikanska prästerna i den evangeliska Mykonos Jesuskyrka som är mer öppna som spontana. De blir mer och mer så här: usch, det här är rummet. Så till slut så skrattar nästan hela gänget, för de känner igen sig så mycket i det. Och det är sunt och det är riktigt. För det här, vi har drag av det här allihopa, och jag kommer tillbaka till det senare här lite mer. Så det är det första, hur det ser ut. Och den här pappret kan ni ha, ni kan fundera på det, meditera, ni kan spegla er i detta. Och när ni träffar på krångliga människor, knepiga människor, så kanske ni kan få någon hjälp av detta. Det andra jag ska vilja tala om, det är den antika myten om Narcissus. Den berättas i ett kapitel i den tjocka boken Metamorfoser. Förvandlingar av den romerske skalden Ovidius, som levde i början på vår tideräkning. Alltså ungefär samtidigt som Jesus, så fanns Ovidius där och samlade ihop de här olika legenderna. Och i ett kapitel så berättas det om Narcissus. Vad betyder namnet Narcissus? Man får av Ovidius veta att hans mor var den sköna najaden Leirope, dotter till en flodgud. Hennes namn anspelar på lejron, som är en vit vacker svärdslilja. Lilja, vars växt släkte redan Homeros kallade för lejron i antikens Grekland. Och så såg mamma Leirope på sin son. Och så tänkte hon: skönt som en gud blev barnet hon föddes.
Ingenting är så vacker, inget barn skrumpet och blått och eländigt så vackert i mammas ögon. Och det där hänger med väldigt länge. Namnet Narcissus han fick, en blomma guldgul lyste dess mitt med randens blad vita. Och det är en pingslilja och den heter Narcissus poeticus. Om ni går till botaniska trädgården på våren så har de ett helt fält till vänster när man går upp där. Där det är narcisser. Och så står det pingsliljor där. Och så står det Narcissus poeticus. Och då kan man påminna sig att pingsliljan blommar kort efter svärdsliljan, lejonviljan. Så att först kommer svärdsliljan och så kort tid därefter narcissen. Och man har tolkat detta så att mamman uttryckte med barnets namn Narcissus ett begär att alltid vara nära barnet och att det skulle vara en fortsättning av henne själv. Hon gav namn till barnet här. Och det här är ju viktigt därför att både i Bibeln och i antiken så är namnet ett uttryck för bärarens väsen. Så det är inte bara en etikett utan det är den innersta halten i det som den här människan är och det som är den här människans bestämmelse. Och praktexemplet är ju Jesus då. Den gav honom namnet Jesus. Så om man reser i medelhavsvärlden så kan man komma till gamla antika utgrävningar och i förvånansvärt många av dessa så finns det mosaiker och i de där mosaikerna så är det en yngling som har ett spjut och som jagar ett lejon och så står det Narcissus, ser ni det? Har ni rest runt och sett det? Någon kanske har sett det här, det har jag fotograferat nere i mindre Asien. Så Narcissus, han är ute på jakt. 16 års ålder, Narcissus nått. Han syntes vara en härligt blomstrande yngling. En snygg kille det här va. En dag är han med sina vänner ute i skogen och jagar vilda djur. Och det är det som de här antika mosaikerna ofta vill framställa. Så händer det att Narcissus kommer bort från de andra i jaktsällskapet och blir ensam. Så plötsligt är det bara han mitt i skogen där. Och då dyker Echo upp. Det är hon som är ekot, Echo. Hon är en skogsnymf och hon är kär i Narcissus. Och hon är oerhört kär i honom. Och hon vill bara se på honom och njuta av honom. Och jag kan inte leva om honom. Du är min hela värld, så är, tänker Echo om Narcissus. Så ses de där i skogen. Och Echo närmar sig Narcissus. Och hon vill uttrycka sin kärlek genom att ta omfamna honom. Ivrig att slå sina kärleksträngtande armar om hans hals. Det är ni. Då reagerar Narcissus. Ta bort dina armar, sa han häftigt. Så Narcissus reagerar på Echos omfamning med vrede. Han avvisar henne. Han avvisar henne. Och hon tar så illa vid sig så hon bara försvinner och blir ett eko. Väldigt tragiskt. Blir bara ett eko, ett ljud som ljuder ett tag. Och då kan man börja fundera som man har gjort när man har läst den här myten. Varför är Narcissus så häftig mot den här unga kvinnan Echo, skogsnyfen? Är det på grund av sår efter moderns kvävande hållande? Hon hade hållit honom väldigt mycket så här va. Hållit honom nära. Inte gett honom frihet. Utvecklas. Inte släppt honom.
Och han var arg på detta, upprörd. Och han kände aggressivitet mot sin mamma, men han kunde liksom ändå inte göra sig fri från henne. Så Narcissus visar oss också det här att narcissister kan plötsligt visa en oerhörd vrede. Och jag skulle säga att många av de här skjutningarna vi har är narcissister som är kränkta i sin självkänsla och som är fullständigt hänsynslösa när de ska ge igen. 14-åringar som slänger handgranater i Partille. Man undrar om det är den yttersta tiden eller vad det är för någonting. Men det förklaras av att det finns ingenting som är så djupt som en narcissistisk kränkning. Och människor kan gå hela livet och tänka på såna här saker som de har varit kränkta för. Och sen så småningom föra det där vidare och reagera det. August Strindberg berättar i sin självbiografi Tjänstekvinnans son om en lärare som han tyckte väldigt illa om. Eller det var nog en kompis som hade en lärare som han tyckte illa om. Så berättar han hur den här kompisen så småningom tog mod till sig för att agera ut det här. Och då skickar han en låda sten från Australien till den här läraren. För att riktigt kränka och ge igen för en oförrätts skull. Vad säger ni om det? Så här kommer den här med hänsynslöshet och total brist på empati in. Ja. Vi har ett mycket målande svenskt uttryck som det ligger oerhört mycket i. Och det är svinhugg går igen. Ni har hört det? Alltså någon som har blivit illa behandlad, som drabbas av svinhugg från andra personer, från organisationer, från församlingar, från kyrkan, vad det nu är, den personen kommer förr eller senare visa sig vilja ge igen. Det går igen det här. Så länge man inte får tag på det och talar om det och får helande på den här punkten. Och när Kristus utbrister till flickan Echo: förr vill jag dö än du ska äga mig. Så han tar bladet från munnen, agerar ut mot Echo som står för mamman, vilken förkvävt honom med så mycket kärlek och inte med för mycket kärlek och inte pekat vidare på hans pappa utanför symbios. Och med symbios så brukar man mena det här nära första förhållandet mellan mor och barn. Barnet har ju varit i mammas mage, barnet har varit förbundet med mamman genom navelsträngen. Och när barnet har fötts ut och navelsträngen har klippts av, så är barnet ändå kvar och har någon slags navelsträng kvar till mamma. Och en av livets uppgifter, det är att avnavlas från mamma. Eftersom Narcissus inte får hjälp utifrån fadern, så måste han själv göra det. I den här berättelsen så finns inte fadern med överhuvudtaget, bara antydningsvis. Och då måste han själv liksom på något sätt markera sin självständighet, bli arg, reagera mot, markera avstånd, gå ifrån, skjuta bort mamma, och mamma hon vädjar, kan du inte ringa, kan du inte besöka mig, ja, det är så roligt när du hör av dig och så vidare, och hålla bort en sån på sätt och vis befogad längtan från en mor, va? Det är jättesvårt, va? Men det är narcissisten känner måste göra det, va? Så man kan säga att narcissistens vrede, det är baksidan av en desperat självbevarelsedrift. Att på något sätt säga sig själv, jag finns som separat individ, som subjekt i den här världen. Jag är inte bara en del av mamma. Tillbaka till Narcissus i skogen.
De flesta människor känner till att Narcissus kom fram till en källa i skogen. Här är Caravaggios mycket berömda målning av Narcissus. Och han beter sig så här som vi kan bete oss inför speglar. Titta på folk, han beter sig inför speglar. Jag snyggar så och så. Har rynkor där. Inte minst kvinnor speglar sig väldigt ofta, va? Ja, och det här är en nyckelsituation. Det här är det som präglar och strukturerar Narcissus. Just som han drack fick han se sin bild i det speglande vattnet. Lidelse grep honom, begär, åtrå grep honom. Tänk, det här är jag! Den sköna spegeln i vattenytan är han, va? Och ni vet, en sån där vattenytspegel, den gör ju att man ser inte de här små skönhetsfelen som vi har, va? Fläckar och rynkor och allt, då ser man bara i stora drag det hela. Man hade inte såna fina speglar som vi har nu som är totalt avslöjande, va? Utan man speglade sig i vattenytor, och de som var rika hade bronsspeglar, och då såg de på ett dunkelt sätt som i en spegel, säger Paulus på ett sätt. Så det är någonting i Narcissus, någonting i hans känsla av att inte finnas som, ja men det här är jag. Så han fäster sig vid den här bilden, han gör den där bilden till sin identitet, sitt jag, och jag är den där bilden. Nu är jag någon, jag finns nu i den där bilden. Och jag är snygg, snabb, smart, stark. Här har de fyra orden för det som vi ska vara idag i vårt samhälle. Va? Snygg, snabb, smart och stark. Så ska man vara nu för tiden. Och då genomblixtras han av en narcissistisk tillfredsställelse. Hans begär tillfredsställs då en kort, intensiv stund i den här självförälskelsen som det handlar om. Men Ovidius fortsätter sin berättelse så här. Narcissus säger, det som jag älskar ser jag, men fast jag älskar och ser det, når jag det ej. En gycklande bild blott väcker min otro. En gycklande bild. Det väsen han älskar är vatten, icke en människogestalt som han tror. Narcissus hänger upp hela sitt värde på en fantiserad skönmålning av sig själv, i vilken han är speciell, unik och märkvärdig person. Ni känner ett av kriterierna på narcissistisk personlighet. Men sanningen är att han inte är the greatest, som en boxare sa en gång i tiden. I am the greatest! Så skulle narcissisten vilja säga, både män och kvinnor, men verkligheten är att vi döljer en nakenhet bakom fikonlöven, och att de här bilderna som vi gör av oss själva och som hela tiden går på har hoven för att hova in och omgivning, så här, du såg väl mig och jag blev väl uppmärksammad, för då finns vi i den där blicken. Vi döljer vår nakenhet bakom fikonlöven, precis som Adam och Eva. Narcissisten är inte helt ensam. Narcissisten har vänner. Narcissisten kanske har familj. Man, hustru, barn, syskon, arbetskamrat, allihopa de där. Så man kan inte säga att narcissisten är helt ensam i den meningen. Men ändå är han på det inre planet ensam, misstrogen. Och han tryggar sig egentligen bara till sin egen retuscherade självbild. Och här kommer vi till
denna slutsats. Narcissism är kompensation för känslor av ensamhet och värdelöshet, substitut för utebliven verklig relation till människor, substitut för en riktig saklig identitet som finns grundad i den egna personligheten. Så ångesten som jagar narcissisten, det är detta som det står i reklam. Den som inte syns finns inte. Så tänker narcissisten. Och det är det som den här reklamen, du måste synas. Se bussar och spårvagnar och tv och allt möjligt, reklam i tv och så. Därför gör jag vad som helst för att bli sedd. En svensk som besökte en affär på Manhattan i New York och kom och pratade med en flicka som var expedit där. Och de pratade om det här med självkänsla och så vidare. Och då sa den här flickan helt öppet så här: jag gör vad som helst för att bli sedd. Och det är därför som man blir sedd genom sin klädsel. Det är därför man blir sedd, för man har något säreget, något märkvärdigt som skiljer ut den från alla andra människor. På det ena eller andra, så alla tittar så här på spårvagnen. Oj, då känner jag finns, de sitter där. Om ni lider av det här symptomet, så ska jag säga, då ska ni gå till en kohage. Det brukar jag göra ute i Skredsvik där vi bor. Och där står 20 kor och så går jag förbi och då säger jag muuu. Då vänder alla sitt huvud på mig och ser mig. Yes, I'm seen. Förstår ni? Så de ser mig. Jag är ett subjekt i den yttre världen. Då måste jag ju finnas. Ni kanske har en hund eller en katt som ser det. Det är också ganska bra. Ganska skönt, va? When I am seen, I exist. För att försvara min självkänsla söker jag ständig bekräftelse på att jag är så speciell som min idealiserade självbild säger. Och det här medför att jag söker sticka ut i det sociala livet, direkt eller indirekt. Jag hade en kamrat som hade de här dragen, han var präst, så han kunde tillfredsställa dem på många sätt, ni vet. Så när han kom på morgonen till församlingshemmet och de satt och jobbade där, så tågade han in, slog upp dörren och sa: här kommer jag! God morgon allihopa! Ingen kunde missa på att han kom där och att han fanns. Så. Ingen annan betedde sig på det sättet i den personalen. Och de här som finns i omgivningen, de känner ju den här platsen, den här personen tar ju plats så att vi inte får någon chans. Den här personen kan ju prata hur mycket som helst om sig, va? Och det är ingen stopp på det så länge någon inte säger: nu får du sluta prata om dig själv eller framhäva sig själv. Så om det är snälla kristna medmänniskor, så låter de det här gå på, den här narcissisten, va? Tills någon säger: nu får du banna mig sluta prata om dig själv, nu får du ge andra chansen, va? Men vår snällhet hindrar oss från att sätta de här gränserna och fostra de här, att så där kan man inte bete sig, va? Och man känner sig utnyttjad i den där situationen. Jag är inte här i min egen kraft som ett eget subjekt, som en unik individ, utan jag är här som ett objekt för hans som ska beundra honom och ge honom en narcissistisk tillfredsställelse. Så de vill vara solen själva, va? Och inte som vi alla andra månar som lever av reflekterat ljus. Det fanns en ostasiatisk månrörelse. Och det var han Moon, han var frälsaren i det där. Och när vi studerade detta och bland de nyandliga rörelser fick vi lära oss huvudregeln är: the moon is not the sun.
The moon is not the sun. Det ligger. Så är det, så är det. Så man blir, känner sig utnyttjad och irriterad över det här. Och detta har ju psykologerna testat och diskuterat och upplevt och analyserat väldigt mycket. De kallar det för motöverföring. Det finns en överföring där jag lägger över omedvetna fantasier på andra människor. Det är överföring. Men sen finns det också att jag i kraft av min subjektivitet, min empati, mitt hjärta och så vidare tar in vad andra känner. Med någorlunda normal funtan på det empatiska området så känner jag av vad de andra känner. Så märker jag att jag kan bli jätteirriterad på den där personen. Och till slut kanske jag inte kan bärga mig utan vräker ut mig mot den här personen. Innan det har gått så långt så kan man börja med att säga: nu känner du den här irritationen. Du brukar inte känna irritation för människor. Vad är det tecken på? Jo, det är tecken på en tidig störning hos den här personen. Huvudkriteriet bland psykoterapeuterna och psykiaterna på tidig störning, det är motöverföring. Så fundera på det här med motöverföring om ni har jobbiga människor i er omgivning. Att den säger sanningen mer om dem än om er själva. Så narcissisten kan inte leva utan upprepade kickar i självkänslan. Och då kommer vi till ytterligare en sida av det här, en spännande sida som öppnar sig plötsligt. Namnet Narcissus kommer av grekiskan narkao. Narkao. Det betyder avtrubbas, stelna, dö. Och det är av narkao som vi har narkotika. Så narcissism är giftig, narkotisk för både mig själv och andra. Narcissismen är ett knark som gör mig svårartat beroende. Och den visar sig i allvarliga abstinenssymptom där jag inte kan boosta min självkänsla, som det heter nu för tiden. Få en bättre självkänsla genom att väcka andras beundran. Så narcissisten försöker hela tiden upprätthålla bilden av sig själv som smart, snabb, snygg och stark. Och det öppnas underbara, fantastiska nya limstickor genom de sociala medierna här, va. Visa att man har lagat en underbar måltid, visa att man har hittat riktigt många kantareller, visa att man har målat om köksstolen där hemma och så ska det komma 37 likes då. Yes, jag finns så. Och det här är ju ett utnyttjande av människors narcissistiska behov. Och det är särskilt unga flickor som är mer relaterade och relationsorienterade än unga män som utsätter sig för detta och som hela tiden peppras av detta. Se hur duktiga andra är, se hur snygga, hur smarta. Det är vad andra gör. Men du då? Ingenting, va? Så det är ett jätteproblem med de här unga flickorna som har oerhörda problem med sin självkänsla. Som borde stänga av de sociala medierna och börja umgås med sina vänner på ett djupare plan. Och sina anhöriga på ett djupare plan. Jag blir aldrig helt nöjd. Aldrig består känslan av tillfredsställelse. Tomheten återkommer hela tiden. Och det är som man hör predikaren stå där i bakgrunden. Narcissism är den moderna nutidsmänniskans fångenskap i tomheters tomhet och ett jagande efter vind. Frosten som har fångat det väl. Som källor utan vatten och moln som drivs omkring är det som av sin frihet blott i sig själva binds och överför till andra sin egen fångenskap. Källor utan vatten och moln som drivs omkring som binder sig vid andra, som är bundna vid sig själva och binder andra
tänk, det där med motöverföringen så, och överför till Anna sin egen fångenskap. Om en är narcissistisk så blir hela omgivningen narcissistisk och till slut blir alla galna. Om ingen håller huvudet kallt i den situationen och förstår vad det är som händer. Paulus säger, låt oss inte söka tom ära utan utmana tom ära genom att utmana och avundas varandra. Tom ära, kenodoxia. Här kommer en och säger, jag har gjort det här, fantastiskt, beundra mig. Och då känner den andra sig provocerad och så kommer ännu bättre så här. Provocerade, utmanade. Och så håller man på så här, konkurrerar hela tiden. Vi ska inte utmana varandra, avundas varandra, utan vi ska ha vår självkänsla på något annat håll än i människors gillanden. Så narcissism är inkrökthet i sig själv, som Augustinus och Luther sa är arvsynden eller personsynder. Det finns en modern tysk teolog som heter Jürgen Moltmann som har skrivit en tjock bok om den korsfäste guden. Och han använder ett långt kapitel åt att beskriva hur kristna begreppet arvsynd är ungefär det som psykologerna idag talar om och kallar för narcissism. Och Moltmann säger, Freud kunde lika gärna tala om inkrökthet i sig själv som den kristna traditionen gör. Men han gjorde inte det, för han tog avstånd från kristen tro. Så han skulle göra grekiska myter, Narcissus och Oedipus och alla de här sakerna istället för detta. Men sakligt sett så ligger det här väldigt nära varandra. Där har du en pingstlilja. Ser ni gula här och så de vita kronbladen runt omkring. Nu kan man ju tycka att det här är en lite mänsklig, lite oskyldig historia det här. Men egentligen så är det en oerhört tragisk myt det här, va. För det slutar på det mest förfärliga tragiska visen. Narcissus, han kan inte släppa sin idealiserade självbild. Så han stannar kvar vid den där källan. Och han speglar sig där. Så här, och varje gång han speglar sig så får han en kick av det här. Det är som hans narkotika det där. Och han, när det blir mörkt och kallt så då sitter han kvar. Ja, men imorgon biten när solen går upp då kommer det här tillbaka. Jag får försöka uthärda. Så han sitter där. Han äter inte, han rör sig inte. Till slut så dör Narcissus vid den där källan. Av jord är du kommen, jord ska det åter bli. På platsen där han satt vid spegelbilden i vattenytan växer en vit narciss upp. Och den är som ett inåtvänt öga som bara ser sig själv. Ett inåtvänt öga som bara ser sig själv. Narcissen är stum. Den kommer snart att vissna, försvinna och glömmas bort. Ingen gravsten minner om den för framtida generationer. Så vi må tala väldigt mycket om den narcissistiska kulturen, men vi ska också hålla fast att det är en förfärligt tragisk historia detta, som inte slutar väl. Se bara på Narcissus. Vad är då orsaken till Narcissus tragedi? Jo, myten hävdar att Narcissus i källan egentligen söker sin mor. Visserligen tänker många människor att moderskärleken är den renaste kärleken. Men moders symbiosen är i längden inte helt oegennyttig kärlek, ska det stå där. Agape, utan eros som söker sitt i barnet. Hur mycket vi än idealiserar moderskärleken och talar om detta och mammor försöker leva upp till, så är den inte utan arvsynden också. Den söker sitt. Det är bara lite finare och lite subtilare. Men den som är ärlig på den här punkten och är mor vet nog detta att det är svårt.
Och att förlora det här narcissistiska jaget, det är väldigt, väldigt smärtsamt. Om det här bara stängs ute och det finns ingen bild, det är bara tomhet. Vem är jag då? Så Narcissus tragedi har två sidor. Han kan inte spräcka eller ge upp den här fantiserade skönmålningen som djupast grundas i mammans idealiserande blick. Och det andra, han har inget språk för att symbolisera och härbärgera förlusten av mamma. Så i den där tomheten så skulle han ju sätta in en symbol att det finns någonting utanför, det finns någon annan person, det finns en annan makt. Något annat som jag kan ty mig till, fly från det här. Någon som kan rädda mig från den här situationen. Så han kan sörja färdigt förlusten och nyorientera sig och gå vidare. Och nu kommer vi till vad vi som kristna i den här situationen ska tänka på. Och det första jag skulle vilja säga, behandlingen av den narcissistiska nutidsmänniskan, det är detta. Narcissus befrielse börjar med fadern i moderns tal. Har ni tänkt på hur oerhört avgörande det är hur mamman förhåller sig till pappan? Mamman har makt att beröva barnet fadern genom att säga att han är värdelös, han kan man inte lita på, han är helt kass, han är helt misslyckad. Inget barn vill identifiera sig med en sån pappa. Men mamman kan också ge en god bild av pappan och säga, fråga pappa, det här kan pappa. Och pappa vet det här och pappa kan hjälpa dig och så vidare. Mamman kan ge en god bild av pappan. I ett gott äktenskap så finns den här känslan hos mamman att hon ska hänvisa till pappan och att det är oerhört djup psykologisk betydelse. Ni kommer ihåg apkungen Lo i Djungelboken. Han vill bli människa, va? Och när han ser pappan där så säger han, jag vill vara som du. Känner ni en Lo? Ja, ni kommer ihåg den här. Ja, jag vill vara som du. Så både pojkar och flickor måste komma till en punkt där de lämnar mamman och så vänder de sin pappa och så säger, jag vill vara som du, jag vill vara självständig, jag vill ha ett eget liv, jag vill inte bara ha en blick som finns borta, en projicerad blick, som en skönmålning som jag lägger ut i omgivningen och som ska ge mig, utan jag vill vara något i mig själv. Och det blir jag genom pappan som är något i sig själv. Som är självständig på ett helt annat sätt än vad mamma är. Och i barnuppfostran så finns det ett modersmål. Och i modersmålet skulle varje litet barn få höra om fadern i moderns tal. Goda ord som hänvisar, som gör fadern attraktiv, som gör att barnen vill vara som fadern och som är början på en öppning till ett fritt och självständigt liv. Faderssymbolen spelar en oerhört stor roll för barn och även vuxna. Och vi kan använda den kristna kyrkans språk och säga, i faderns namn får jag som barn, redan som barn, en ny förankring som möjliggör en egen icke-narcissistisk och vuxen personlighetsstruktur som på något sätt kan vila i sig själv i god mening och inte ständigt behöver bekräftas av andra. Så bara om Narcissus möter en makt utanför symbiosen kan han få ett nytt ankarfäste som räddar honom. Och nu är vi tillbaka till myten om Narcissus. Enligt en annan version av myten så söker Narcissus i källan sin far som är flodguden Kephissos. Bara genom att uppenbara sig vid källan, tala och locka honom vidare skulle han kunna hjälpa Narcissus att vända hans blick bort ifrån fascinationen över hans spegelbild i moderskällan. Och pappan finns ju med i barnets liv ända från konceptionen som den tredje parten utanför symbiosen. Genom att han kommer utanför oss extra nos, som vi säger i Luthers teologi,
kan han med ord leda barnet så att barnet separerar och blir ett subjekt med personligt ansvar som kan vila i sin egen identitet och som inte behöver gå på fel belöningar. Felaktiga narcissistiska belöningar. Och här ska vi lära oss tre sidor av fadersymbolen. Biologisk far, upplevd far och arketypisk symbolisk far. Min pappa och hans säds befruktan av ägget i mamma gjorde att jag blev till. Utan honom skulle jag inte finnas till överhuvudtaget. Så ytterst är jag helt beroende av min biologiska, fysiska, reala pappa. Nummer två, andra fadersbilden, det är upplevelsen av pappan. Upplevelsen av pappan. Upplevelsen av en fysisk och psykisk robust pappa som är kärleksfull och lugn, som fungerar som en klippa för barnet. Han erbjuder en trygg och säker hamn att söka sig till när barnet känner sig påpassat. Hans auktoritära stämma får ofta sista ordet. Fadern är aktiv i den yttre världen på ett annat sätt. Han leder, han upplevs som mer kraftfull och myndig mamma. Och med sina ord leder han barnet. När mamman förstår barnet utan ord, när pappan säger, du måste säga med ord, förklara vad det är för någonting. Pappan ställer krav på barnet på ett nytt sätt. Och det är väldigt nyttigt för barnet. Då växer barnet och kommer barnet in i den symboliska ordningen, kallar vi det här för. Sen finns det en tredje aspekt av det här. En fadersfigur är även en typisk symbolisk arketyp som väcker känsla av skydd, omsorg och upphöjd. Alla människor känner kollektivt energin från honom när pappan i sina mest finaste upphöjda uttryck kommer till tals eller målas upp för honom. Och det är sant också i ett faderlöst samhälle. Det är ett oerhört sug efter en pappa i samhället. Vi bor vägg i vägg med en stor förskola. Där springer ungarna ute. När det kommer någon manlig förskollärare där, så hänger ungarna i klungor som druvklasar kring den här mannen. För att få mer av honom, mer av mannen, mer av pappa. Det är ett oerhört underskott på goda fadersgestalter i vårt samhälle. Många säger jag vill ha mer av pappa. Jag önskar att jag fick mer av min egen pappa. Varför förstod han inte det? Varför fick jag inte det av honom? Om man går och längtar efter, känner saknad på något vis. Arketypiske symboliske fadern i himlen ger namn åt den upplevde fadern på jorden. Paulus säger, jag böjer mina knän för fadern från vilket alla faderskap har sitt namn. Så vägen går inte nerifrån och upp. Det är inte projektioner som Freud sa, utan det handlar om uppenbarelse. Gud som har uppenbarat sig som vår kära himmelske fader genom Jesus Kristus som älskade så. Gud är vår fader och kyrkan vår moder. Och det är viktigt att kyrkan, modern, tar med fadern i sitt tal. Precis som mamman ska ha fadern, biologiska, jordiska fadern, så ska kyrkan predika mycket och starkt och attraherande om fadern. Och vi, på det här talet om fadern, så svarar ju i varje söndag, vi tror på Gud fader allsmäktig. Så vad är allra viktigast i vår predikan i en narcissistisk kultur? En av mina älskningssalmer är den här gamla salmen 299, andra versen i 1937 års psalmbok. Det finnes en som sig förbarmar mer ömt än någon fatta kan. En fader som med kärleksarmar det ångrande sig tager han. En ständigt öppen famn jag vet, den heter Guds barmhärtighet. Jag sjunger den salmen gärna, jag återkommer till den gärna. Min hustru och jag hade den på vårt bröllop till och med, till vigselförrättarens stora undran, varför vill ni ha den här? Tyvärr så har den här texten förvandlats
i 245:2 i nya sandboken. Britt G. Hallqvist med alla sina förtjänster, hon har gått på det här moderna och ersätter fader med ordet Gud. Det blir inte alls samma sak. Inte alls samma sak. Tänk när jag är nere och uppgiven och jag tycker livet är meningslöst och jag är ensam. Så kan jag sjunga, det finns en som sig förbarmar men ömte någon fatta. En fader som är kärleksarm. Det ångrande synet. Jag tycker fortfarande att jag har liksom griper tag i mig, att det går väldigt, väldigt djupt ner i mitt hjärta. Kanske kan du förstå lite hur det, man kan liksom genomblixtras av det här. Va? Och vår predikan skulle hela tiden ha som liksom en grundtonart, eller vad man ska kalla det för detta. Fadern älskar dig bortom alla jordiska måttstockar och bortom den jordiska bräckligheten. Bortom alla jordiska måttstockar och bortom alla jordiska bräcklighet. I Kristus genom den helige. Bortom alla jordiska måttstockar och bortom den jordiska bräckligheten. Och från detta så kommer vi över till praktiska följderna av detta. Predika vitt och brett om Gud Faders kärlek till varje människa i skapelsen. Jesaja 64. Herre, du är vår far. Vi är leran och du är den som format oss. Vi är alla verk av din hand. Och vi skulle predika så konkret som möjligt om Guds kärlek och Guds uppehållelse. Och ibland har jag lärt mig Gunnar Edman, han sa så att man skulle lägga fingret på handleden så här, så skulle man känna pulsen dunk, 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 dunk. Fadern säger vid varje hjärteslag, jag älskar dig, jag ger dig liv, jag har en uppgift. Så länge han låter hjärtat slå så har han en uppgift för mig, så är han med mig, så vill han mitt liv. Det här vet ju precis åt det vi har hört om skapelsetron här tidigare. Och en annan sida av det här. Livet ges mig utan min förskyllan eller värdighet. Det är det förunderliga. När man pratar med människor och kommer in på riktigt existentiella frågorna. Så kan vanliga sekulariserade människor säga. Ja, jag vet ju att livet ges mig. Jag kan inte förvärva livet, jag kan inte förlänga det livet. Utan det skänks av någon obegriplig orsaksskull. Luther uttrycker det så. Jag tror att Gud har skapat mig och alla varelser, givit mig kropp och själ. Och att han ännu håller det vid makt. Därtill försörjer mig rikligen och dagligen. Så när vi förkunnar den bibliska skapelsetron om Gud skaparen och uppehållaren så blir den förmedvetna guden medveten och verklig. Och man kan i den här meningen tala om skapelsens evangelium. Det uttrycket finns hos den danske lutherske teologen Regin Prenter. Skapelsens evangelium. Och Gud kallar genom skapelsens evangelium, Luthers förklaring till tredje trosarken. Och jag tror att det är oerhört viktigt idag i ett faderlöst samhälle att i brett och utförligt målar bilden av Gud, Fader, allsmäktig, himmelens och jorden skapar. Den arketypiske, den symboliske fadern, den som är fadern som han skulle vara från vilken allting har fått sitt namn. Och har jag haft en taskig egen far så kan jag tänka att han var inte en bild. Och i Kristus som möter, och i den Gud som Kristus uppe möter jag min verkliga far. Så det finns exempel på ungdomar som haft en oerhört risig fadersrelation, kanske utebliven fadersrelation, som genom att hitta Gud, Fader, allsmäktig, min skapare, har fått ordning på sina liv, fått en struktur och kan på något sätt relativisera sin misslyckade jordiska pappa på ett rätt sätt.
och kanske upptäcka honom och förstå varför han var si och så, vad som låg bakom hans svagheter och så vidare. Vi måste också gestalta den faders kärlek som ser och bryr sig om den som känner sig ensam och värdelös. I Gamla testamentet drog Herren folket med kärlekens tåg. Och på ett ställe i Moseböckerna så står det att jag utvalde er inte för att ni var större än andra folk, utan för att jag älskar er. Det är en fantastisk vers det där. För jag älskar er. En bild som jag har tänkt på mycket, mycket under året, det är Natanael som sitter under trädet där ensam och övergiven. Ingen bryr sig om honom. Han finns inte egentligen. Ingen ser honom. Och så kommer Filippus och han får se Natanael. Och han börjar prata med honom. Och bara detta att Natanael blir sedd, att han blir tilltalad, att han finns med i Filippus inre värld, gör att Natanael får en bild av sig själv. Om Filippus har en bild av mig, ja men då finns jag ju. Kan ju få en bild av mig själv genom detta. Så Filippus ger Natanael en viss narcissistisk tillfredsställelse. Förstår du i den här situationen? Och det visar sig i detta att Natanael följer med. Trots att han säger, kan något gott komma från Galileen eller vad det han säger. Va? Så han har sina invändningar, men han följer med därför att det är så underbart att bli sedd och bli tilltalad att komma in i gemenskapen med Filippus. Och ungdomar kommer till ungdomsgrupperna därför att det finns andra ungdomar där. När vi församlingsfakulteten höll till vid Korsvägen så gjordes en gång en enkät. Varför vill du gå i den här bibelskolan? Och de fromma lärarna tänkte sig att på första plats skulle jag vilja lära mig mer om Guds ord och kyrkans lära och så vidare. Vet ni vad som kom på den första platsen? För här får jag gemenskap. Det är väldigt, väldigt tänkvärt. Väldigt tänkvärt. Folk drar folk. Människa är människas gammal. Och här är det jätteviktigt för oss att vi är Filippos gestalter. Män som kvinnor, att vi är personer som är varma, empatiska och bryr sig och har tid så att människor kan se att de är sedda, uppleva att de har ett värde. Då börjar det bli intressant med kristen tro. I församlingen, om man har en god gemenskap, så kommer det nya människor hela tiden. Och de dras inte av Guds ord, utan de dras först och främst. För där får jag bli människa, där blir jag sedd och så vidare. Men så kan de komma in i det här bibelläsning och bön och gudstjänst och alltihopa det här som vi annars betonar. Och jag tror också det är väldigt, väldigt viktigt att vi idag undervisar om bönen. Och på det sättet att nu ska du be varje dag. Du ska be för de här svårigheterna och bekymren som tornar upp sig. Skrivningar du har i skolan och svåra arbetsuppgifter som du har på jobbet. Eller vad det nu är för möte med människor. Be för de här. Lägg fram dem inför Gud här. Och sen på kvällen. Se hur det gick med det där. Det klarades. Det gick bra. Gud var med mig. Du har fått bönhörelse idag. Och på det sättet kan den här bilden av Gud från att bli ett ord bli en upplevd verklighet. Han är den som går med mig i min vardag, som hjälper mig i de här svårigheterna, som skyddar mig i trafiken och som hela tiden vill visa mig sin godhet. Och så kan sekulariserade människor, narcissistiskt orienterade människor, plötsligt upptäcka att det finns ju en Gud utanför mig, utanför det här narcissistiska speglingssystemet. En Gud som älskar mig och som har min sanna identitet och som vill ge den och som vill vara med mig. Så att vi lär oss mer av Gud vart efter. Vi får lite
av mark att stå på. Sen kan vi utvidga den här marken, förstå mer och mer vad kristen tror genom bönhörelse och läsa Guds ord. Och då ser jag mer och mer att Fadern ger mig så oändligt mycket tacksamhet, tacksamhetsskuld. Och Gud gör mycket för mig. Grundtonen i en kristen människas liv är vad Gud gör mycket för mig. Med tacksam själ och tacksam röst. Det är den dominerande tonarten. Hur hemskt livet än är. Prisa Gud i livets alla omständigheter. Fortsätter med Luther. Och allt detta av sin blotta nåd och faderliga godhet utan all min förskyllan och värdighet. För vilket allt jag är pliktig att tacka och lova, lyda och tjäna honom. Så med skapelsen allt gott vi får där så börjar vi förstå det här med tacka och lova, lyda och tjäna honom. Det har hängt i luften hela tiden. Du ska följa Guds bud. Du ska göra Guds vilja. Men varför ska jag göra det då? Men om jag hela tiden känner tacksamhet och det minsta jag kan göra det är att svara allt goda som Gud är. Det minsta jag kan göra det är ju att svara och tjäna tillbaka, lyda och tjäna honom och göra så som han vill. Börja leva efter Guds vilja. Och här kommer vi in på det här med människan Jesus. Se människan som Pilatus sa. Narcissisten blir påverkad av Jesus istället på det sättet att han ser, ja men så här skulle man ju vara. Jesus gick inte med hoven för att få likes utan han kunde vila i sig själv och utifrån relationen till sin fader leva ut det här med att vara en människa och vara till för sina medmänniskor. Och han håller lagen och älskar Gud över allting. Han är den som är ren, den enda som är ren, den enda som är skön. Den enda som är värd efterlikna, den enda som har som auktoritet. Så när Jesus verkligen målas i sin mänsklighet så har det en djup, djup verkan och går väldigt djupt in i oss. Och när du är sedd så orkar du börja tala om dina sår och synder. I Folkhälsomyndighetens rapport om fäders betydelse så står det så här. Fäder talar på ett mer vuxet sätt till sina barn. Fäder gör fler ifrågasättande och ställer större krav på förklaringar. Detta kan tolkas som en förberedelse av barnet för kommunikation med andra vuxna. Så vår himmelske fader talar på ett mer vuxet sätt till oss. För att vi ska växa som människor som blir vuxna. Och en spännande beskrivning eller snapshot på hur det här går till, det har vi i Johannes 4 i Enke. Den här kvinnan, samariska kvinnan som går ut där. Hon blir ju helt tagen av att Jesus närmar sig honom och börjar tala med honom. Och säger ge mig att dricka va. Samaritaner ska inte bli tilltalade av judar. Och han som är man tilltalar mig som är kvinna. Men han säger du kan göra något för mig. Du är specialist på att ösa upp vattnet här. Ge mig att dricka här. Och då liksom växer hon i. Hon får det förtroende. Hon är något i Jesu blick. Och hon kan sitta där. Och så kan hon höra hur Jesus frustrerar henne. Genom att säga, gå och hämta din man. Så Jesus som spegeln av faderns hjärta vänder av kärlek till hennes uppmärksamhet från hennes liv. Och hon står ut med smärtan över alla dessa skilsmässor och frustrationen av vad som misslyckas och baktalade föraktar i byn. Därför att hon har värde i Jesu Kristi uppmärksamhet och kärlek. Om jag förstår att jag älskar, då orkar jag tala om min brist och synd. När lagen kom fick synden liv. Jag ska göra det väldigt fort där sista. En klarhet som från korset går om Kristi kärlek talar. Det finns ett väldigt fint grekiskt verb som heter splanknitsomai. Och det kommer av splanka inälvor. Och när det står att Jesus ömkade sig över folkskarorna därför att de var likt får utan herde.
Så det betyder att hela hans inre välver sig för de här stackars folkskarna som är en fårhjord i panik på väg mot avgrunden. Han ömkar sig över dem. Och på det sättet så ömkar sig Jesus över oss. Och där så avbildar han hur Jesus är. För han är spegeln av Guds hjärtelag. Och här finns det ju en psalm som är enormt fin också, tycker jag. Som väl är jag fått stå ograverad i den nya psalmboken. Fader, du vars hjärta gömmer, helighet som allting dömer, kärlek som förlåter. Du vill döda för att föda oss på nytt i ny gestalt. Och när vi börjar gå den här vägen så får vi höra om den här dagliga omvändelsen. När du har omvänt dig så styrk dina bröder. Vi ska leva i daglig omvändelse. Nu är det slut. Nu har ni varit trogna och lyssnat länge. Ursäkta att jag har hållit på alldeles för länge här. Men jag har så mycket att säga om det här. Skulle kunna ha många, många timmar till. Men ni känner att det här berör hjärtesträngarna. Så det här är jätteviktiga saker. Jag tänker att om vi kunde få in den här bakgrunden lite mer så skulle vi kunna möta människor på ett bättre sätt där. Tack.